11-åriga Ebba var ett av de dödsoffren för terrorbrottet i Stockholm i fredags. Igår så fick vi på TV4 ett brev från Ebbas föräldrar, och en bild på Ebba. Och Ebbas föräldrar ville att vi skulle förmedla det här vidare till alla. och De säger så här. Av hela vårt hjärta så tackar vi svenska folket för all den värme och kärlek som ni har givit oss i en tid av förtvivlan och smärta. Vi behöver nu lugn och ro för att bearbeta vår sorg, och vi ber om förståelse för att vi behöver göra det i fred.